Ibland får vi frågor om hur vi spelar in föreläsningar på LRC. Häng med bakom kulisserna så ska jag visa. Vår studio är helt enkelt ett litet grupprum där vi har ett grönt draperi längs väggen och några extra lampor för att kunna justera belysningen. På datorn finns ett program som kan spela in exakt det som föreläsaren visar på skärmen samt allt som sägs under tiden. Efter inspelningen lägger vi in både filmen från datorn och filmen från kameran i samma program. Vi synkar så att ljudet stämmer överens mellan bägge inspelningarna. Eftersom kameran har bäst mikrofoner plockar vi sedan nästan alltid bort datorljudet. Om föreläsaren vill finnas med i bild plockar vi bort den gröna bakgrunden. Och sen går det att placera föreläsaren var som helst i bild. Och det går också bra att ställa in så att föreläsaren bara syns under delar av presentationen. Det allra vanligaste är att föreläsaren har en PowerPoint med sig och vill ha den i bakgrunden. Men med den här tekniken kan vi faktiskt lägga in precis var som helst bakgrunden.